Nu har jag faktiskt tagit mig upp till Lars Öhman och ska fiska med honom igen. Jag har bjudit med Daniel från Westin upp. Vi ska bara ha en härlig dag ute på sjön. Fiska gädda, äta lite god mat. Bara ha det härligt. Ja. Det är när det sjunker och allting, det måste du vara med hela tiden. Nästan veva, sluta aldrig veva utan bara veva sakta. Det här är mys. Det här är mysfiske ju. Ja, bulltiss, curly, motor blöda. Vad roligt att det funkar så bra. Också. Ja, Lasse, han är ju bara... Det är den finaste avkrokningen man kan ha. Det är Lasse som gör det alltså. Ja, det var det. Ja. Ja då! Det är rock'n'roll ju. Andra kastet för min del och du hade fisk vid första kastet. Det är jävla bra. Är det spratter Janne? Jag ankrar här alltså. Ja. Det är mycket fisk här i faggorna alltså. Shit vad coolt. Ja, det är det. Kom här det är hullinglöst så att det är bara att fippla av den. Shit vad nice. Första och andra kastet. Ja. Jag behöver en tång dock. Ja, under dig, tången. Du la ner den någonstans. Den är här i. Fin liten. Spillevink. Ja, men den var gullig. Coolt alltså. Åker vi runt där då? Nej, jag ankrade. Ja, du ankrade bara. Ja. Bara för att det var ju snorhett här ju. Vilken start. Shit Lasse. Vilket håll var det vi kastade åt nu när vi... Ditåt med vinden lite grann. Shit vad coolt. Men hur ska man hantera när det fryser så här? Alltså vad ska man göra? Bara vara cool. Ja men går inte linan av isen här inne? Nej, det är en myt. Det är ändå ganska porös is. På ris. På ris. Ja, det... Nej men det är en myt. Ja det är det eller? Ja. Det blir ingen friktion. Nej den drar... Nej. Det finns det är inget sandpapper. Det enda är väl typ fan är det som om det händer? fryser och man ska kasta och det är stopp i... Det är en annan femma. Då kan det... Ja. Det är som att försöka dra av linan mot handfatet. Det går ju inte. Ja, det känns svårt då. Ja, det går inte. Ta en isbit ur frysfacket liksom. GT-isen. Ja. Och så spänner du upp linan och så försöker du gnössa av den med isbiten. Det kommer inte gå, jag lovar. Alltså inte känna den här stressen över att man ska fånga massa fisk på tid här, du vet när man tävlar och håller på. Man är ute med vänner som liksom matar med pepparkakor och det är något helt annat än tävling. Det här är min typ av fiske. När man får liksom kakor serverat in i munnen. Vet du vad morrkaka är för någonting Lasse? Det är nog hemskt. Det är någonting Carina har alltid kakor i fickan. Så när Erik blir på dåligt humör tar han fram en kaka så att han inte ska sluta morra. Jag kan ju säga till de som tittar att det är en sak att fiska när det är kallt. Alltså det är ju bara att klä sig. Det är ingen fara. Men när linspridan varje gång den kommer nära en gavel och fryser fast bara. Det är inte... Den är tokfast. Det är kallt nu. Ja. Hade inte du kokande vatten här? Lars har med en kanna. Ja, Lasse, hade inte du vatten? Det är inte det bara en nu lossnade den. Ja, men den fastnar ju i varje kast nu. Det är inte optimala förutsättningar, men vi krigar på. Det är ändå väldigt mysigt. Det är någonting med att trotsa naturen också. Vara ute trots att det är lite ruffigt och tungt väder. Men Danne, gillar du tävlingsfiske-delen? Jag gillar tävlingsfiske för det är liksom. Ja. Jag tycker det är ett kul komplement till mitt vanliga fiske. Ja. För man fiskar på ett helt annat sätt och måste ta beslut på ett annat sätt. Så att jag tycker om man tävlingsfiskar så utvecklas man mycket i sitt vanliga fiske. Ja. Men det är inte tävlingsfiske jag brinner för. Det är det inte. Nej. Men jag tycker det är jäkligt kul för vad det är. Och speciellt de här YouTube-produktionerna, för allt blir så intensivt i dem. Ja, jag fattar. De gillar jag verkligen. Där tvingas man ju verkligen att fiska vatten som man själv inte har valt. Och då utvecklas man också mycket. Ja. Det är ju en ny dag
nya förutsättningar. Allt kan hända. Förutsatt att Erik skärper till sig. Och är beredd. Varje kast, varje sekund, varje ögonblick. Lars, hur många timmar har du lagt på fiske? Det är... Har du hållit koll? 18 miljarder 6 432 snart. Snart här nu när vi börjar närma oss 12-slaget. Ja. Nej, det har jag inte koll på. Ja, men du har ju lagt långt över 10 000 timmar i alla fall. Men om du skulle få välja någonting som inte är fiske som du skulle vilja lära dig eller tycker är spännande eller kul. Ja, men man hade väl kunnat vara... Vad har du valt, tror du? Nej, jag vill inte byta bort. Kan jag inte få slippa? Ja. Nej, du behöver inte byta bort, men om du fick någonting du skulle kunna bli liksom riktigt bra på. Skateboard. Ja, fan vad kul att vara riktigt grym på det. Mm. Men hade du velat vara Rodney Mullen eller Tony Hawk eller vilken stil? Nej, en blandning. Alltså du kan både småtrixet och big air. Det ser ju liksom döhäftigt ut att åka stor värtramp. Det kan jag tänka mig hur grymt som helst. Ja, fy fan. Var det rätt eller? Kan man välja det? Det tycker jag är ett klokt val. Danne, vad hade du valt? Matlagning kanske? Nej. Jag valde ju mellan skateboard och fiske. Det var ju det jag gjorde mest när jag var yngre. Ja. Det var ju skateboard. Så du kanske har du lagt lika många timmar på skateboard som fiske? Nej, men jag la väldigt många timmar på skateboard när jag var. Och det var ju det jag helst ville göra. Men den frågan är knepig alltså. Det finns ju liksom en gädda över 10 kilo här, 50 meter. Garanterat. Ja. Och varför är den inte hungrig då? Ja, men vi är ju för dåliga. Ja, det är jag som pausar här min vev ju. Nej, men vi har ju för fan problem med utrustningen. Det är utrustningens fel. Ja. Ja, men vi fiskar ju dåligt på grund av det liksom. Ja. Det är som vi skulle kasta pil och så... Ja, vad är det? Is på pilarna liksom. Inte det starkaste metafor. Snöbollar bara, boom, och den bara ramlar ner. Alltså själva spetsen sitter det en isbit på längst fram. Ja. Ja, det är svårt. Jag tänkte lite snabbt, vad skulle jag använt om jag trollade till exempel? För då lär man ju välja ut ett bete som man verkligen tror på för att de ska hänga ute bakom båten i många timmar. Och då blev det en trotjänare, platypus. Nej, jag har fått många gäddor på. Fan vilken fin den är. Ja, älskar de här repade alltså. Så det här har varit en riktig trotjänare. Jag har katta lekt med. Får vi se hur det går med den. Och jag vet att det inte bara jag som älskar platypus. Det gör även herr Öhman. Den har en lite speciell plats. Ja. Hos dig också, eller hur? Ja, men det har den. Jag håller seriöst på att frysa fingrarna av mig nu. Ja! Snyggt. Ja, så ja! Snyggt. Det är ingen stor, men det är fisk och det är kul att fiska! Fast det är så himla kallt. Kolla ställningen direkt. Härligt. Oj, oj, oj. Är det en mördargurka? Vad gjorde han här liksom? Snyggt Erik. Så, kanon. Härligt. Snyggt. High five. High five. Air five. Vad kul. Det är den här toppen alltså, den är het. Ja. Lejonburen. Dagistoppen. Dagistoppen. Så blev man plötsligt, gick man från 33 grader i kroppen till stabila 38. Feber direkt. alltså. Feber direkt. Ja, men jag tycker så mycket om att fiska. Det spelar fan ingen roll vad det är för ett väder. Det är klart det är lite jobbigare nu. Alltså det är is och man behöver liksom pilla och fixa och man känner inte sina fingrar längre. Men så fort en gädda smäller på, alltså, nu jag är så varm så att
Jag måste ta av mig kläder snart. Pulsen, adrenalinet, energin, glädjen. Varför fiskar inte alla? Jag vet ju hur jag startade min fiskekarriär. Men hur kom ni in på fiske? Alltså, varför började ni fiska? Det var... Har du koll på det eller? Det var ju fiske som började med mig. Ja, det var så. Ja, de greppade ett tag liksom. Ja, men på riktigt. Så måste man nästan kunna säga. Hur ter det sig då? Eller hur? Nej, men det var ju bara kärlek vid första ögonkastet. Ja. Som liten så här marinbiolog vadandes längs stränderna och fånga... Bäckar och sånt? Nej, men vi spenderade liksom, eller jag spenderade sommaren ute i havsbandet. Ja. Och gick där och med fjärishov och hov, allt som rörde sig i vattnet. Allt som gick, ja. Ja. Djup fascination av vattenlevande. Ja. Så det var det som fick det liksom, och så fan fiske. Meta började eller vad började du med? Ja, började ju med en sån här bara en trävinda så här, med en metrev upplindad. Ja. Och meta från bryggan. Ja. Alltså sån jävligt spartanskt. Och så sen successivt så blir det ju små kliv. I ordets rätta bemärkelse. Något litet kaspa och så... Och nu är du... Ja, och sen grovt beroende. Nej, men egentligen ända sedan då. Ja. Har man varit grovt beroende. Ja. Det är den här kicken liksom. Kicksökningen. Ja, jo men det är det. Och... nej, men känslan är ju egentligen att det var ju fisket som började med mig. Det var fan inte tvärtom. Fisket gled förbi liksom Sundsvall och bara, ska man grabba tag i här? Och så, Lars fan. Lille Lars. Ja. Ja. Det är du ändå glad över nu väl? Ja, väldigt. Fisket, vilken härlig person. Vilket fint liv, va? Ja. Eller? Ja, det förstår jag verkligen. Du då, hur hoppade du in på det? Ja, för mig var det min farmor som fick in mig på fisket. Och var är vi då någonstans? Vad var det? Väddö norr om Stockholm. Väddö. Ja, så då, hennes familj och generationer livnär sig på fiskare ute. Och, så hon tog ut mig och meta abborre och sådär och hade en liten rodbåt. Så vi brukade ro till Bylhamn och köpa rökt fisk och grejer. Och alltid sitta och meta och gräva mask. Det är starka minnen från när jag var liten. Ja, maskgrävningen är så tydlig, kommer jag ihåg. Ja, men det är en stor del av det. Ja. För det var också en jakt. Ja, och, precis. Liksom, att man fångade dem liksom. Ja, det är liksom... Lite som när man lägger en mörtstuga. Man blir glad bara av lyftet. Ja. Och sen blir man glad man fångar det fisken. där med maskburken är ju faktiskt lite bortglömt. När man hade mask liksom liksom. I burken. Då var det ju level 2. Då var det nästa äventyr. Ja. Först var det ju ett äventyr och slå mygg och hitta den där liksom. En alldeles för nej, det här var ingen bra ställe. Nej, det här var ingen bra där. Vi får gå hit. Det här ser lite fuktigare ut. Dålig spade och liksom så här. Och så sen hade man en lilla klumpen med mask och så var det ju, då var det nästa. Ja. Den där känslan redan då var när man hade en stor mask. Det kändes het. Stor mask. Ja, man hade en stor mask, den som var större än de andra. Det kändes ju het. Vi sitter ju kvar i dagsläget. Man har ett drag som är större än de andra. Ja, känner man det är rätt i. För att när man grävde liksom ett sånt tag och så kunde de ju pila dem undan de här dagmaskarna. Och den skulle man ju ha tag i, vet du. Och man försökte ju genskjuta den liksom. För man tänker så att den ringlar iväg där. Jag kommer ihåg min kompis vis med första gången när man liksom kunde gå på nätterna och fånga dem. Med pannlampa på gräset. Ja, nästan fast. Ja, nej men jag är som en livescope. Det är livescope. Men då irrar vi runt där liksom. Och så bara, man gick ju så här och tittade på periferin av pannlampan. För om man lyser på den då sticker de ju. Ja. Så ser man det blänker så bara smyger man ungefär vart de var. Så kollar man. Så bara. Vet du vad det sjuka? Och så fick man tag i den. Sen började dragkampen i mörkret. Drog man för hårt gick den ju av. Så det var ju så här, för man vänta. För mjölkare. Man fick vänta så här. Och när masken slappnar av. Då vann man ju någon centimeter.
Det var ju en dragkamp. Det ligger och spänner sig. Ja. Men vet du, nu ska jag berätta... det var skitkul. Nu ska jag berätta den sjukaste maskanekdoten som jag någonsin har gjort. Det här är preskriberat. Det var ju, jag hittade ingen mask. Alltså det var för torrt. Jag hade ingen spade. Allt var fel. Och så hade typ gett upp. Vi skulle meta bäcköring. Hur gammal är du då? Det förtäljer inte historien. Det var 3 år. Ja. Och så sitter jag liksom och, jag tänkte säga att jag sitter med en öl. Men då säger jag ju för mycket. Bortsett från det. Jag sitter och har gett upp det här och sitter och funderar på vad fan ska jag få ta på mask, om det finns något jag kan vända på någonstans. Och så ser jag en trast på gräset. Och så ser jag ju precis det du berättade. Hur den står och drar. Liksom, så bara, vad fan, okej va. Och så hornen växer ut. Men jag överfaller jag. Trastarna får hitta maskarna. Och när de börjar dra i dem, då kutar jag dit. Ja. Och sen när de sticker tar du masken. Ja, exakt. Nej, det är sant. Ja, det gjorde jag. Jag fick ihop en, alltså så vi kunde fiska. På att göra det? Ja. Du stal mask på en trast? Ja. Du har en annan hjärna alltså. Ja, Den är som gjord för att fånga fisk. Ja, den är lite brutal. Ja, men jag menar, den hjärnan kommer på hur masken ska fångas för att sen kunna fånga fisken. Alltså, det är många steg här. Level 1, 2 och 3. Det är fan, alltså, ja. Den är, jag både skäms och är stolt över den då. Ja, den som det suger mest för var ju trasten som gick hungrig. Och dens ungar. Jag fan för mig att jag slängde bröd åt den. Du kom hem utan mat. Oj, vilken stor person alltså. Jag tänker att han kom hem där vet du, med bröd liksom till sin unge. Ungen bara, det var ju trast. Ja, men du då, hur kom du in på fiskebranschen egentligen? Alltså hårdfiskebranschen dök jag in i när jag flyttade till Stockholm. Men jag har fiskat, min morfar fiskade jag med när jag var liten. Så jag har ju lite fina bilder på oss när vi sitter och fiskar lax i Ätran där nere i Falkenberg från båtar. Sen var vi ute och fiskade mycket makrill och så här, torsk och sånt. Det är ju minnen för livet. Ja. Det är någonting att tänka på ungarna. Ja, jag vet. Alltså, även om de tror inte att det var ju bara en vanlig dag. Men de kommer jävlar i mig att minnas sådär. Ja, precis. Vissa grejer sätter Vissa grejer, stenhårt ju. Ska vi dra ut och ta några gäddor till eller? Det gör vi. Jag tror vi får det är nu det händer. Jävla massa. Det är nu det händer. Enligt Lars är det ju, varje gång man förflyttar sig en liten bit så är det ju en ny dag. Ja, det är mitt citat ju. Ja. Och det tog jag till mig första gången jag var uppe här. Det gör ju att man får en energi på bara 40 meter bort. Känner man så här, fan det är en ny dag nu. Ja, men det är då i alla fall en ny plats. Men fan, jag kan säga så här, jag var ute här, det kan ha varit vinter. Det är i modern tid, 1-2 vintrar sedan, ismeta. Och kom det ut någon som typ, han måste ha beställt en sån här kite. Eller någon sån här, som man åker skridskor, något jävla segel där. Ja. Som han skulle, eller hon, jag såg inte, det var lite för långt från. Jag höll på att kämpa med det, fick ju fan inte upp den där, vet du. Och höll på där, du vet. Ja, men som ett båtkapell och höll på och drog igen där och försökte, det blåste för lite. Men kämpade ju på bra länge ändå liksom. Och så satt man där och tänkte att, bara, du vet, så jävla konstigt är vi inte liksom. Som var uppe 5 år så sitter här nu och småfryser lite om fötterna. Det finns jävla mig de som gör konstiga saker. Som köper fallskärmar på var det nu kommer ifrån. Och försöker, och sprang liksom fram och tillbaka med den där. Så någon jävla psykfall liksom. Fan, nu, tanken slog mig nu. Tänk om jag såg mig själv i framtiden. Jag har lagt ner fisket och börjat åka skridskor. Bara gilla utmaningar liksom. Kan det inte bara komma en smällfet 9 kilo? Jävla grejer. Varför inte bara önska sig en 17 istället? Där! Jävlar alltså! Är det hård? Det är 17. Va? Vänta!
Jäklar vad snyggt alltså. Är det en tung jävel eller? Jag tror det är en krok. Oh, Jäklar vad gött. Yes! Nu då? Det är fan vad kul att fiska gädda, va? Visst är det? Ja, här har du 5:an. Och visst är det kul? Kul att jag har lärt dig att det är roligt att fiska. Det var så himla kul när gäddan Vad kul. bet min krok. Hörru, nu är det. De är vacker. Jag tycker alla ser likadana ut. Oavsett storlek. Oavsett storlek. Det är som korv med bröd. Men ser de inte exakt likadana ut alla? Nej, den här, kolla vad fin den här är liksom över ryggen och helt jävla, inte ett märke. Ja, riktigt fint. Man ser inte likadan. Kan jag släppa den eller? Fan, vi lär ju ta en till nu. Fan, ni pratar med mig som att det inte filmas. Det är det som är bra, det är så det ska vara ju. Jag sjunker ner på botten, så vevade jag allt vad jag kunde och så fick den sjunka lite. Och så vevade jag allt vad jag kunde och så fick den sjunka lite. Alltså stilla? Ja. Och eller så vevade du lite samtidigt som den... Nej, den fick liksom dala ner. Jag höll liksom kontakten sådär. För ärligt säga att jag trodde att nu jävlar händer det, tänkte jag. Är den hög? Ja, jag tänkte lite, men nu jävlar. Nu jävlar. Och den här Okej, nu ska jag tänka så med. 17 kilos, eller vad var det du Ja, sa? 17. Ja. Det kanske inte ser supermysigt ut, men det är faktiskt det. Det ser ju svinkallt ut och helt förjävligt säkert. Men det är skönt. Det är varmt kaffe, det är mysig stämning i båten. Alltså det här, jag älskar det här. Det här är mitt typ av fiske. Jag tycker ni har kämpat på jävligt bra idag. Så jag tycker ni ska få, på vägen tillbaka ska vi stanna på macken, ska ni få välja en glass faktiskt. Ska ni få göra. Alla prisklasser. Alla prisklasser? Ja. Det är... Alltså det är de här... Med den här tågan som ni har visat upp nu här. Kan man få en strut för det? Vad sa du? Kan man få en strut för den här tågan? Du får en strut. Ja. Får välja vilken glass du vill. Det är prickglass man är sugen på nu. Ja, för fan. Ni är så jävla värde. Vet du vad? Jag känner det också. Inte Ben & Jerry dock. Då börjar jag bränna. Ja, det är dyrt. Det är dyrt. Ja, det är stort med. Ja. Det är alldeles för stort. Tänker jag ta Hägendas. Ja, gör det va. Ja, absolut. Pynta du. Fan vad kul, en glass alltså. Kan man få kaffe och glass? Kan man få. Om de har något erbjudande. När jag dammsög lägenheten med hörlurar på och lyssnade på Bob Dylan. 7 minuter, eller vad fan låtjäveln var. Vilken då? Bob Dylan. Ja. I hörlurar och dammsög. Aha. Och sen tog låten slut. Ja. Då var inte sladden i. Jag tänkte, det räknas ändå. Jag har fortfarande dammsugit hela lägenheten. Det var ju bara det att det var ju inget sug i grejen när man säger så. Nej. Då tänkte jag, ja. Vet, jag flyttade ju på skor och grejer. Ja. Alltså, förstår du? Du gjorde en så här ordentlig Ja. dammsugning. Ja. Fast du inte gjorde det. Det är fan svinkul. Alla torra skämt, alla pinnar och bottennapp jag fått. Alla möten med människor och äventyr är över för denna gången. Jag har gått från total nybörjare till aningens mer kunnig, men långt ifrån färdig fiskare. Resan har varit upp och ner, men i sin helhet fantastisk. Och jag har fått lära mig så otroligt mycket. Fiske är verkligen en livsstil, och hur man väljer att leva den är upp till var och en. Jag är helt säker på att fisket kommer ta en stor plats i mitt liv framöver.
Och redan nu drömmer jag mig bort till nästa äventyr och nästa utmaning. Det har varit en fantastiskt fin dag idag och jag är så tacksam över att kunna få leva mitt liv på det här sättet. Fiske på det här sättet. Det är fasen bland det bästa som finns. Den här är stor alltså. Och den är så vacker, den är fin. Är du med eller? Har du sett det eller? Vi måste mäta den. Jag klämmer ihop stjärten här på den. Den är 13. Är Den det? är 13 centimeter. Ser ut som 12,8 då. Oj.